Tjena boys och välkomna tillbaka till Road to Glory episod 3 det här. Och jag gjorde ett litet misstag. Jag hade spelat in episod 3 redan. Och jag kan berätta att vi vann båda matcherna under den episoden. Men jag gjorde ett misstag med ljudfilen och sånt, så att allt blev katastrof. Ljudet var riktigt dåligt och liksom det var sämre kvalitet än vad jag brukar på mina videos. Jag valde att ta bort den. Det var en riktig miss av mig. Så att det här är episode 3 boys, men bara som ni vet så har vi vunnit 2 matcher till. Men det här är laget i alla fall. Vi har TJ Oshie, Hurtle och Jonathan Drouin i första kedjan. Andra linan Teravainen, Kadri och Atkinson. Tredje linan, här har vi lite speciella spelare. Vi har Viktor Arvidsson som en av er ville att jag skulle köpa in. Och sen fick vi faktiskt Oscar Sten i reroll innan jag började spela in. Jag gjorde de där rerolls sen, jag tänkte jag får ju ändå ingenting. Och så satt jag och så bara bam, Oscar Sten, Classic NHL, 83 rated, 95 i skridskåkning, så riktigt snabb, riktigt snabb. Skotten kunde varit bättre, men det jag är mest imponerad av är att han 85 i teckning också. Så han är en bra center, snabb som sagt, riktigt snabb, 97 i snabbhet, så att han kan vara ett riktigt bra kort alltså. Tillsammans med Nico Hischier. Och fjärde linjen har vi då Zuccarello, Kvalchuk och Ryan Johansson som jag också drog i reroll. Och så har vi backarna då, Charlie Hoodie som var en av er, nej, det var också en av er som ville att jag skulle köpa in honom. Så att Charlie Hoodie och Viktor Arvidsson är nyförvärven inför den här episoden. Vi har fortfarande Jimmy Howard. Det var en av er som ville att jag skulle köpa Nylander och Price. Jag kollade Nylander, jag saknade lite coins på den, så att jag valde att köpa Hoodie istället. Och en målvakt som sagt, det ska vi köpa, för att Howard han kommer inte hålla i längden, alltså han kommer inte hålla. Så att skulle ni kunna lämna like på den här videon boys, hade varit riktigt nice. Och som sagt, fortsätt kommentera spelaren ni vill se i laget i framtiden. Och glöm inte att prenumerera och tryck på ringklockan. Jag har fått väldigt mycket subs nu när jag har börjat lägga upp NHL igen. Så jag är riktigt stolt över det boys. Så att gör det, så hoppar vi in och lirar 2 matcher precis som valde boys. Nu kör vi. All right boys, då kör vi då. Det här kommer att kännas lite ovant, för att ni som har varit inne på mina streams och kollat vet att jag brukar köra lite putt på mitt main account. Där jag har mycket bättre lag än vad jag har här. Så att det kommer kännas lite ovant att ha lite sämre spelare. Men som sagt, vi har fortfarande ett okej lag. Alltså det är inget dåligt lag vi har. Så att det här ska nog kunna gå vägen. Här kommer TJ Oshie direkt. Ska jag mål direkt? Det gör han. TJ Oshie efter 30 sekunder. Jag kan säga så här. Episoden ni inte såg, den jag lyckades klanta till med ljudfilen och sånt, kan jag säga att TJ Oshie, riktig gud alltså, riktig gud. Han har varit riktigt bra, så han var till och med episod 2 som jag är ute på kanalen. Jag tror han gjorde några mål i alla fall den episoden. Så att TJ Oshie har varit riktigt bra för mig alltså. Bra där Teravainen, nu sticker vi, du snabb Teravainen. Skär runt och det är mål! Teravainen, let's go boys, let's go! Mycket fint mål där av Teravainen. Vi kom 2-1, jag valde att inte passa för jag såg att han täckte den andra gubben riktigt bra. Som var Atkinson, så att jag kände Teravainen, vi skär in och testar. Funkar perfekt och vi har 2-0 boys, och nu är tredje linan inne med de två nyförvärven. Oscar Sten och Viktor Arvidsson, så det ska bli roligt att se hur snabb Sten är alltså. Här kommer han, Oscar Sten, han kommer fri direkt, Oscar Sten, nej det är synd. Ner till Hischier. Tillbaka till Sten, åh, som inte skjuter direkt, det är synd, det är synd, bra spelat gubbar, bra spelat. Vem nu då, fri, Thomas Hartel. Finta, skjuter en mål, Thomas Hartel, let's go boys, vi har 3-0, första linan kliver fram igen och gör mål. Underbart är det. Underbart är det, och vi leder med 3-0, som sagt, ganska stabil ledning må jag säga. Alltså, vi har dominerat den här matchen, kan man inte säga någonting om. Bra Lindholm, tillbaka till Johansson, såsen, och rakt på Grubauer, det var inte alls med. Bra stressat där, och här kommer just Ilja Kovalchuk med sig nummer 47. Slagskott fint, hittar han då, han hittar Hampus Lindholm som gör mål, vi leder med 4-1 boys, och det här är en ganska stabil seger alltså. Väldigt bra pressat där av Hampus Lindholm, som vinner puck, eller som lyckas göra att Kovalchuk får pucken. Och sen vi kom till och med 3-0 där. Så att det där läget ska man inte missa. Och det gör inte Hampus Lindholm heller. Och vi har 4-0 som sagt. Kör vi Hartel över till Atkinson. Släpper den till Jonathan Drouin, så skjuter ett lågt skott. Och det är det 5-0 eller 6-0? Jag har ingen aning, jag har tappat bort mig nu alltså. Men Jonathan Drouin sätter dit den i alla fall. Otroligt snyggt mål assisterad utav Atkinson och Hartel. Och det gick inte lång tid innan vi satte dit
powerplay målet boys, väldigt väldigt fint spelat. Och som sagt, Jonathan Drouin, vet inte hur mycket poäng han har gjort. Det var 5-0 i alla fall, men jag vet inte hur mycket poäng han har gjort, men skönt att han kunde sätta dit den i alla fall. Vad ska han hitta på? Och det blir en fin passning till Hartel som vänder runt. Spelar Dumba. Dumba skjuter i mål. Matt Dumba sätter dit den boys. Vilket skott. Och som sagt, första linan kliver fram igen. Alltså Matt Dumba assisterar utav Thomas Hartel och Jonathan Drouin. Jag tror Hartel har gjort väldigt mycket poäng den här matchen. Alltså minst, ska jag säga, minst 4 poäng tror jag Hartel har gjort. 1 mål och 3 assist. Det låter ganska rimligt. Eller 3 poäng, jag vet inte. Men han har gjort mycket poäng i alla fall. Här kommer Kadri. Såsar den över kanske. Testar igen då till Atkinson som lägger ett löst backhandskott. Men den går inte in och pucken stannar där på mållinjen bakom Grubauer. Bra läst SD. Nu trampar vi, nu trampar vi. Vi sa att han har 97 snabbhet. Han har ju 97 snabbhet. Han är ju supersnabb och passar nu för värvet. Viktor Arvidsson som får göra sitt första mål i Baddes pojkartröjan. Let's go boys. Viktor Arvidsson assisterad utav Oskar Sten. Härligt, alltså han är riktigt rapp på gricken av Oskar Sten. Alltså han är fruktansvärt snabb. Kör vi Oskar Sten, han har tagit mål i sen. Oskar Sten eller Arvidsson, kan någon av dem få pucken? Arvidsson är det som sliter och vinner pucken. Arvidsson gör sitt andra mål nu för värvet. Let's go, väldigt väldigt bra stressat där. Vinner tillbaks pucken och sätter dit pucken i tomkasse boys. Och som sagt, vi har ju vunnit den här matchen ganska stabilt, 8-0. Bra försvarsspel, väldigt bra anfallsspel. Det är ingenting att klaga på här inte. Här kommer Lindholm. Han har tagit marken. Lindholm, ska han göra sitt andra mål? Det gör han. Hampus Lindholm gör sitt andra mål för Barres pojkar. Och det här blir ju en ren överkörning. Det här blir en ren överkörning och massvis med poäng till spelarna. Och där matchen är slut boys. Som sagt, vi vinner med, vad blir det, 9-0. Vi lyckades inte få tianden. Det var lite knappt om tid, men som sagt, vilken match Barres pojkar gör alltså. Och vilken match första lina gör speciellt. De andra linorna var riktigt bra, de gjorde massvis med poäng. Jag måste säga första linan alltså, de imponerade rejält alltså, rejält. Speciellt Hartel, eller hela den tjena, Hartel, Oshie och nu har jag glömt vem mer som är i första linan. Jonathan Drouin. Snyggt att glömma av den sista spelaren. De imponerade väldigt, väldigt mycket. Alltså, vi kan ta och kolla här hur mycket poäng de gjorde första linan. För jag tror de gjorde mycket poäng. Som sagt, Hartel 4 poäng som jag sa. 1 mål, 3 assist. Viktor Arvidsson med sina 2 mål. Jonathan Drouin 2 poäng. Oshie gjorde 1 poäng bara. Men som sagt, Thomas Hartel. Jag sa ju det, 4 poäng. Han var riktig maskin den här matchen. Alltså, otroligt bra spelare. All right boys, då kör vi då. Då kör vi då. Vi kommer in i den här matchen med 9-0 seger. Så vi får se hur det här går. Han har Graves, står det. Gilmore, McInnes. Okej, okay, så det är 3 legender tror jag. Hoodie, 4 legender. Så att han har verkar ha ett bra lag. Han har verkar ha ett bra lag. Men här kommer Dumba med fart. Dumba. Lägger den i runden bara. Oshie först på den. Oshie. Nej. Nej gubbar, den här matchen är körd. Den här matchen är körd. Vi drog på oss en väldigt onödig utvisning. Han håller pucken väldigt mycket i zonen. Och jag skulle försöka ta pucken. Och så råkar jag dra en high stick. Men som sagt, jag fattar inte vad mina kedjor håller på med. Alltså de vägrar byta alltså. De vägrar byta. Så där, den här matchen är nog körd boys. Som inte Joe Hansen kan hitta på någonting. Johansson får inte iväg skottet. Oh, det är så irriterande. Det är så irriterande, men det är så mycket bättre. Trampa nu då Sten. 97 skridskåkning. Ja, Provorov, var han 100 eller? Han hann ju i kapp på honom hur lätt som helst. Fruktansvärt dålig passning där. Johansson, fruktansvärt dålig passning. Du stoppar ju upp honom helt och hållet där. Vänd nu då Hartel. Kom igen nu då Hartel. Vänd runt. Vad är mina backar? De har ju åkt och bytt och tar 100 år på sig. Trampa nu då Kadri. Så slutar Hartel åka in framför mål. Vad händer alltså? Varför slutar Hartel åka in framför mål? Jag fattar inte. Åh, herregud vad irriterande. Ja, nu är mål.
Nu då, Leddy Iburki. Nej, gubbar, jag kommer torska den här matchen. Jag kan inte göra mål på den här målvakten. Hischer vägrar att passa och tappa pucken. Nej, det är irriterande alltså. Det är irriterande. Men varför stannar du? Alltså gubbar, ni ser ju vad jag menar. Varför stannar Drouin där? Varför sticker han inte? Varför sticker inte Drouin där? Jag fattar inte. Akta Drouin. Ah, herrejösses. Herrejösses, säger jag bara. Herregud alltså. Vad ska jag göra? Vad ska jag göra? Alltså, Drouin blev ju en jävla korpenspelare där från ingenstans. Snälla. Alltså, du har 90 skridskåkning. Stick där. Varför ska du stanna och sen åker du iväg? Alltså, herregud. Åh, herregud, Drouin. Alltså, du fan. Dags att åka ner i kedjan. Alltså, dags att åka ner i kedjan. Snälla. Vad ska jag göra? Och sen Burki som sagt, monstermålvakt alltså. Men nu visste jag sen börja, alltså sen början 15-7 skott. Men jag ska visa här Drouin. Alltså ett byte och han gjorde, alltså ett byte, viktigaste bytet, och han blir helt mongo. För det första, hur det kom här, Drouin 90 skridskoåkning. Den, vad är det här gubbar? Varför sticker inte Drouin på kanten? För då kan Hoodie antingen, om Drouin drar med sig backen, och kan Hoodie åka i mitten. Eller så går han, hans back på mig, på Hoodie då, och då kan jag släppa ut den till Drouin. Vad gör Drouin? Stannar mitt i vägen. Mitt i vägen, bara stannar. Stannar, stannar upp Hoodie, tappar anfallet. Här kommer Oshi. Vänder runt, Oshi helt själv. Ska se vad mina gubbar är någonstans. Vi har två gubbar som är här. Två gubbar som är här. Ingen hjälper Oshi, det är två stycken som är på Oshi. Ingen hjälper Oshi. Vad händer? Oshi tappar pucken. Får ändå pucken på något vänster. Här har vi Jonathan Drouin. Ska vi se vad han hittar på nu då. Jonathan Drouin. Alright. Alright. Ja, okej. Ja, okej. Jag vet inte vad han tänker där. Blockar Oshi. Varför inte åka till vänster om Oshi? Ner bakom målet. För ni ser att hans back där följer med Oshi. Varför inte åka ner? Nej, han ska stå mitt i vägen. Backar upp. Backar upp. Är helt täckt. Oshi har ingen att passa. Det är liksom Kadri där, skadad. Som sagt, har inte kommit upp än. Försöker passa backen där. Jonathan Drouin ställer sig framför mål. Backen där. Tre pers på sig. Drouin, varför inte åka ner till hörnet så att du kan bli passningsbar? Så kan Oshi, som är på väg ut ur zon, vända runt som sagt. Men han kunde komma framför mål. Vad hände? Spelar över till backen där. Nu är spelarna tillbaka. Vi har Drouin, Kadri. Ingen framför mål. Ingen här ute som jag kan passa. Jag har ingen bakom mål som min strategi säger att jag ska ha. Utan jag har två stycken framför mål. Som att, eller inte ens framför mål, inte ens det. Det här skottet går ju aldrig in. När Dumba väl träffar pucken, då ser målvakten. Ni ser, alltså han är ju inte ens täckt. Skottet kommer, Kadri får pucken här, låses fast. Drouin står och sover. Och där är matchen slut. Alltså, Drouins byte där var 0 av 10. 0 av 10. Alltså, det där är fruktansvärt dåligt. Och det där var det viktigaste bytet på hela matchen. För det där, det var det enda sättet vi kunde kvittera. Och då kommer Drouin och spela som en riktig nöt. Alltså, fruktansvärt dålig. Jag hoppas att ni har gillat videon i alla fall, boys. Om ni har gjort det, glöm inte att lämna en tumme upp. Och som sagt, kommentera spelaren ni vill se i laget i framtiden. Och så får ni prenumerera och tryck på ringklockan så ni får notiser. Så får ni ha en fortsatt trevlig dag, boys. Ha det bäst.